God morgon och mycket varmt välkommen till Morning Call, en samtalsserie som nyhetsmagasinet Focus och Deloitte gör tillsammans. Många miljarder investeras nu i Norrland. Det handlar om grönt stål, det handlar om elbilsbatterier och sällsynta jordartsmetaller bland annat. Är Norrland ett nytt grönt Klondike eller bygger alltihop på drömmar och skattesubventioner? Det ska vi prata om idag. Och vi som ska leda det här samtalet heter Jon Åsberg. Jag är chefredaktör för nyhetsmagasinet Fokus. Jag heter Lotta Dinkelspiel och jag är ekonomijournalist. Jag vill börja med att säga att för er som har frågor så kan ni ställa dem i vår Q&A-funktion. Och så ska vi försöka få panelen att besvara dem. Och jag vill också passa på att nämna att det här samtalet bandas och att det kan ses sen på Fokus site i efterhand. Vi ska alltså prata om ett grönt Norrland som ett grönt Klondike, och för det har vi med oss en panel bestående av Annika Roos, vd för Järnkontoret, som är stål- och järnföretagens branschorganisation. Per Bolund, språkrör för Miljöpartiet, före detta miljöminister. Maria Synér, vd för en annan branschorganisation, Svenim, med gruvföretagens. Och Magnus Henriksson, som är nationalekonom. Varmt välkomna hit allihopa. Tack. Tack. Oj, är det min tur? Det är din tur. Ja, vi ska börja med en tittarfråga, eller hur? Och då gör vi så här, att då ställer vi den här frågan till er tittare. Ni får svara genom att trycka på skärmen, ja eller nej. Vi ställer den också till panelen, och ni får börja med när jag på mitt tecken så får ni svara ja eller nej, och sen får ni lägga ut texten. Och den första tittarfrågan idag, den lyder så här. Är Norrland på väg att bli ett nytt grönt Klondike? Ja. Det här är ett paradigmskifte, eller nej, det är bara konsultdrömmar. Och medan tittarna svarar så vänder jag mig till dig, Annika. Vad säger du, ja eller nej? Ja. Ja, Per? Ja. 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 Ja och? Nej. Nej? Ah, skönt med en oenig panel. Varför säger du nej, Magnus? Alltså Klondike, det är någonting som blossade upp och sen försvann det. De som tjänade pengar, det var de som sålde spanarna och drev krogarna. Det kommer bli samma här, att under uppbyggnads- och investeringar i uppbyggnadsskeden så kommer naturligtvis väldigt många tjäna pengar. Det kommer en massa människor som bygger. Sen kommer det väldigt svårt att etablera ett fungerande samhälle. Det riskerar att bli fly-in, fly-out, boende i baracker. Det ser vi norr om polcirkeln, andra verksamheter i Sovjetunionen, nuvarande Ryssland och så vidare. Det blir inga blomstrande samhällen, även om det finns stor verksamhet där. En fyrverkeripjäs som brinner av lite grann. Annika, du håller inte med. Du tror på det här? Jag tror på det här. Alternativet var nej, att det här skulle vara någon slags drömmar. Men det här är inga drömmar, utan det är investeringsplaner som pågår. Tekniken har man ju utvecklat i många år. Och vi har redan etablerade industrier uppe i Norrland. Sen vill vi se det här utvecklas. Och då krävs det också att samhällena utvecklas. Men det här finns redan idag. Per? Jag tycker att Magnus har en poäng i att det ska ju inte bli en sån här boom and bust-verksamhet. Att man först stegar och sen så att det bara faller samman. Utan det ska ju bli ett samhällsbygge. Och jag tror att det har alla förutsättningar att bli det också. Det är ju inte så att det här är produkter som kommer att vara svåra att få sålda. Utan det verkar finnas en enorm stor efterfrågan på just hållbara produkter, hållbart stål. När bilindustrin letar efter sätt för att få ner sitt fotavtryck, ja, men då söker man ju efter de mest hållbara produkterna. Och Hybrid säger ju att orderböckerna är redan fulla. Det är många som står och knackar på dörren och vill köpa produkten. Det är ju en väldigt bra förutsättning för att det ska vara hållbart. Mm. Maria, du representerar gruvnäringen. Det är en ändlig resurs ändå, det som ligger i jorden. Hur länge räcker det här? Hur länge räcker malmen? Hur länge räcker de här sällsynta jordartsmetallerna? Alltså, Sverige har ju faktiskt en väldigt unik berggrund. Vi vet ju att vi har väldigt mycket mer än vad vi redan har hittat idag. Så att svara på frågan hur länge det räcker, det är kanske snarast hur mycket har du letat? Varje gruva har ju det man kallar för en life of mine, som är den livslängd man ser framför sig just nu. Men vi vet ju också av erfarenhet att nästan alla gruvor hittar hela tiden mer. Och Sverige har ju en fantastisk möjlighet att utveckla fler gruvor i framtiden. Så jag ser att det här är inte en industri som är här en väldigt kort tid, utan det här kommer att finnas möjligheter att öppna nya gruvor i norra Sverige under lång tid framöver. Sen kanske det här flyttas lite grann och man får se det som att vissa resurser tar slut, men du hittar kanske andra resurser och kan därmed utveckla din verksamhet.
Så att det här är långsiktigt, och våra medlemmar vill ju inte ha det här fly-in, fly-out-samhället, utan de eftersträvar ju att ha bofasta, de som bor i de här lokala samhällena där uppe, Gällivare, Kiruna, Pajala och så vidare. Och att de vill samverka tillsammans med samhällena så att det blir attraktiva samhällen. Och det tror jag också är jätteviktigt, att vi ser till att det blir på det sättet. Jag tänkte att vi skulle backa bandet lite grann och gå igenom några av de projekt som nu är på gång här i Norrland. Jag skulle säga något om ja, jag ser att du blickar dit. Jag ser inte procentsiffrorna, men det här är ovanligt jämnt. Det är typ 60% som tror att det är ett nytt Klondike, och 40% som inte riktigt tror på det här. Jag tror att det är konsultdrömmar helt enkelt. Men om vi går in på vad det är vi ska göra nu i Norrland då. Annika, om du kan berätta lite om det här gröna stålet, hybrid och East Green Steel som kom här. Vad är det de ska göra och vad är det som är banbrytande? Ja, precis. När man tillverkar järn och stål och utgår ifrån malm. Vi har ju också väldigt mycket industrier som utgår från skrot. Men när man utgår från malm, då måste man ta bort syret ifrån malmen för att det ska bli järn. Och idag när man tillverkar det, då tillsätter man kol. Och i den reaktionen då får man ut järn, men man får också ut koldioxid. Så att den här industrin idag släpper ut väldigt mycket CO2. Och det är det vi måste ändra på. Så idag representerar järn- och stålindustrin kanske ungefär 10-12% av Sveriges totala utsläpp. Och det här vill vi ändra på. Och det man har gjort i de här projekten, det är att ta fram en teknologi där man kan producera järn med hjälp av vätgas istället. Och istället för CO2 så får man då ut vatten som en produkt. Finns det här redan idag? Någonstans i världen? Det finns pilotprojekt. Hybrid har ju, man har ju producerat det här redan i dagsläget, så det finns. Sen så pågår ju väldigt mycket aktiviteter runt om i världen. Men vi kan ju säga att vi var tidiga i Sverige och titta på den här teknologin. Och vi har redan då satt upp en pilotanläggning. Och det här vill man liksom fortsätta med. Att också utveckla i större skala. För att rent kemiskt så är det här inget revolutionerande nytt. Men det som är nytt och svårt i det här, det är att ta upp det i stor industriell skala. Och det är där man håller på. Sen måste jag säga också att det är ju en del av den omställning som pågår inom järn- och stålindustrin. Så det är ofta de här projekten som nämns. Men stålindustrin är så mycket större i Sverige. Där vi använder skrotbaserad tillverkning idag. Som redan använder fossilfri el. Så därför så är ju många produkter redan idag liksom lågt CO2-utsläpp. Men hela industrin, och det är inte bara i Norrland, det är hela Sverige, jobbar väldigt mycket på att byta ut fossila bränslen. Många gånger till vätgas, men här är också elektrifieringen väldigt viktig. Man tittar på elektrifierade fordon. Vi ska komma tillbaka till energifrågan så småningom, men jag tänkte bara fråga dig Maria, du är ju också, vi har pratat lite om de här sällsynta jordartsmetallerna, vi har nämnt det, och nu har ju LKAB nyligen presenterat Europas största fyndighet, säger man, uppe i Kiruna-trakten. Vad är detta med sällsynta jordartsmetaller? Och varför är de viktiga? Vad har man dem till? Sällsynta jordartsmetaller använder du i ganska många olika applikationer faktiskt. Fast i väldigt, väldigt små mängder. Men bland annat så behövs det ju i olika former av elmotorer, batteriteknologi. Mycket av den moderna tekniken vi använder idag fungerar mycket, mycket bättre när vi har sällsynta jordartsmetaller. Och i dagsläget så ser ju världsmarknaden ut sån att Kina står för mer än 90% av produktionen av sällsynta jordartsmetaller. Och de har också satt sig på de efterföljande bearbetningsstegen. Kina har ju generellt agerat otroligt strategiskt när det gäller mineraltillgångar. Bland annat så kontrollerar de 17 av 19 koboltgruvor i Kongo. Allt materialet därifrån går till Kina för att bearbetas, för att sen kunna exporteras ut i världen. Så här sitter vi ju i en situation där vi är väldigt, väldigt beroende av Kina. Och att hitta alternativ till den kinesiska försörjningen för Europa och för västvärlden är väldigt viktigt i det geopolitiska läget som vi har. Och där är ju en sån här fyndighet som den som LKAB har annonserat otroligt intressant. Väldigt stor,
många sällsynta jordartsmetaller som vi behöver till den här förnybara tekniken. Och dessutom så har ju den fyndigheten fördelen av att där är det en biprodukt. Mm. Det är en biprodukt till den högkvalitativa järnmalmen och fosfor som de faktiskt också kan utvinna ur det här. Vilket ju skapar möjligheter, större möjligheter för det projektet att också bli lönsamt i framtiden. Men man ska inte glömma att vi har fler stora intressanta fyndigheter av sällsynta jordartsmetaller i Sverige också. Så att Sverige skulle verkligen kunna bli en stormakt på det här området. Det har ju talats lite om att det är svårt att få upp det här ur marken och dyrt och så. Vad säger du om det? Ja, men det är klart att gruvteknologi är ju utmanande. Och det här ligger på, det är inte ytliga gruvor utan det här är underjordsgruvor. Och det är klart att det kräver mer teknologi än om man jämför då med vissa gruvor i världen som är mer av dagbrott och där man nästan till kan skopa upp mineralen. Men samtidigt så har vi ju lyckats under lång tid att fortsätta vara konkurrenskraftiga. Vi har ju några av de mest högproduktiva gruvorna i världen i Sverige. Kirunagruvan är ett sådant exempel, men också Boliden har exempel på några av de mest högproduktiva gruvorna. Trots låga halter, trots att vi har mer komplicerad brytteknik och att vi har så att säga, högre löner, högre lönekostnader. Men det beror ju också på att vi hela tiden ligger i framkant med teknologi, med innovation, automation och så vidare. Och det är den vägen vi måste fortsätta gå. Magnus, du vill komma in. Ja, det gäller mest tillverkningen av stål med vätgas. Det är ju så här att det är inte så att Hybrit ligger framme eller världsledande utan det pågår ju 60 projekt har man räknat med i världen för att ett slags race som pågår. Och vätgasstål är ju känt, den produktionen, sättet att göra stål har varit känt sedan tiotals år. Och det finns experiment som är på betydligt större skala än Hybrit som görs av de här stora US Steel, ArcelorMittal och de stora kinesiska. Och att ett företag som LKAB som inte har gjort det här tidigare skulle bli den som blir bäst i världen på detta. På en plats där man redan har svårt att få arbetsplats i de gruvor som finns. Det är ju liksom det stora problemet i Gällivare och Kiruna är ju bristen på arbetskraft redan idag. Så att de är inte mera världsledande än någon annan. Utan detta är verkligen en framgång av Stockholm. Stockholms PR-konsulter har verkligen lyckats här. Mm. Mm. Ja, Per, vad säger du? Brist på kompetens och varför skulle Sverige bli världsledande? Ja, men självklart finns det utmaningar. Det finns det ju när man tar transformativa steg alltid i samhällsutvecklingen. Och där är det ju också viktigt att vi har ett samspel, ett samarbete mellan det privata och det offentliga. Det har vi ju sett många gånger förut. Och jag tycker samtidigt att grundförutsättningarna är ju att järnmalmen finns där. Vi har gruvan, den är på plats. Och då är frågan, ska vi använda den med gammal teknik som vi vet har en väldigt stor klimatpåverkan. Ungefär en tredjedel av Sveriges utsläpp kommer från industrin. Eller ska vi använda ny teknik som faktiskt också gör att vi kan trycka resten av branschen framför oss. Och där är ju våra svar självklart. Det här är ju en drömutveckling ur vår synvinkel. Vi, när vi kom in i regeringen såg vi till att skapa förutsättningar just för den här utvecklingen genom att dels peka väldigt tydligt ut på framtiden att vi ska ha nollutsläpp redan 2045. Men också att ha industriklivet, att ha investeringsprogram på plats, att få en enormt stor ökning av produktionen av förnybar el. Så att förutsättningarna, grundförutsättningarna för att få den här industriutvecklingen på plats, att den verkligen skulle finnas. Och så att jag är svårt att se varför vi skulle liksom tjäna på att Sverige inte ligger i framkant utan skulle använda oss av gammal teknik. Så har vi inte sett på det förut. Ja, Magnus, varför ska vi använda? Vi har ju vår stålproduktion och den vill vi fortsätta av. Varför ska vi använda gammal teknik? Det ska vi inte. Jag är helt för att all stål kommer på sikt att tillverkas fossilfritt. Det är jag helt övertygad om. Men man blir rik, ska jag säga, ett land blir välstånd kan man säga på två sätt. Har man saker i marken så ska man gräva upp den. Har man skog som växer så ska man ta hand om den. Men annars är det ju framförallt kunskapsintensiva, avancerade verksamheter längre ner i systemet. Men att använda så mycket el som inte ens existerar idag till detta projekt när vi behöver elen till mer kunskapsintensiva verksamheter. Där större delen av förädlingsvärdet består av löner till högkvalificerade personer. Här består det till 97% av insatsvaror som järnmalmen till världsmarknadspris och elektricitet och väldigt lite löner.
Och då betyder det att det blir inga kommunalskatteintäkter nästan. Och hur ska man då klara av med dagisar, läkare och sådana saker? Det kommer bli väldigt mycket svårare än man tror. Vi ska komma in mer på ekonomin kring de här frågorna strax. Men jag tänkte bara fråga dig, Per. Du satt i regeringen under många år här när många av de här projekten drogs igång. Vi har Northvolt också, vi har inte pratat om det, batterifabriken i Skellefteå. På vilket sätt var ni så att säga informerade, men framförallt involverade i att det här, den här utvecklingen skulle ta fart? Jag skulle säga att vi, till att börja med, så var det väl vi som sprang före med stafettpinnen och såg till att det började hända saker. Just att få den här breda förankringen i politiken där ju alla partier utom ett stod bakom att vi ska ha ett klimatramverk, att vi ska vara ett av de länder som först blir fossilfria i världen. Det skapar just den här långsiktigheten. Men det räcker ju inte. Vi kan inte bara liksom peka ut en kurs, utan vi måste ju också skapa förutsättningarna för att man ska få ner utsläppen. Och där är jag väldigt stolt över att vi just fick väldigt mycket av systemen på plats. Fossilfritt Sverige, som ju är en plattform för där näringsliv och politik kan mötas för att just möta gemensamma utmaningar. Stora investeringsprogram där vi delar lite grann på den ekonomiska risken som ju självklart finns när man prövar nya tekniska lösningar. Men också att genom energiöverenskommelsen som vi gjorde 2016 skapade ju förutsättningar för den enorma utveckling av förnybar el som vi nu har sett. Där ju Sverige nu är Europas största exportör av el, så att vi har ju bättre förutsättningar att få tillgång till elen än något annat land. Det är en sak att åka till Norrland och vifta med flaggan och inviga konferenser, men i vilken utsträckning satsade ni pengar? Ja, men det finns ju ett långsiktigt åtagande i Industriklivet till exempel, där vi avsätter ett antal hundra miljoner varje år, och det är ju tänkt att fortsätta ända fram till 2040-2045. Just för att se till så att det finns investeringskapital, att det också finns en förutsättning för att dela på den ekonomiska risken som ju existerar självklart. Men däremot så är det viktigt att poängtera att vi har ju inte varit inblandade i LKABs företagsplaner, utan de agerar ju som en kommersiell aktör, även om de är statligt ägda. Så att regeringen har ju inte på något sätt varit inblandade och styrt deras planering. Var det Annika först? Jag tänkte bara kommentera att vi inte ligger långt fram, och jag tycker inte det stämmer alls. Vi har ju börjat med den här utvecklingen för ganska många år sedan, och då var det ingen annan som tittade på den här tekniken och på omställningen. Nu har vi utvecklat den här teknologin. Vi har i Sverige ett enormt kunnande på den metallurgiska sidan. Och i och med att vi ligger långt framme, vi ser en väldig efterfrågan av stål som är tillverkat på ett fossilfritt sätt, så har vi också möjligheter nu att ta marknadsandelar. Och som jag också sa tidigare, mycket av det stål som vi tillverkar i Sverige redan idag har ett bra fossilfritt avtryck jämfört med andra producenter. Så allt vi kan producera i Sverige idag blir ju bra för landet när det gäller exportintäkter, men det är också bra globalt för hela världen. Mm. För ju mer vi producerar i Sverige, ju bättre blir också klimatomställningen. Men hela världen kommer producera fossilfritt inom Europa med man får betala för utsläppsrättigheter och så går vi däråt i vilket fall som helst. Och frågan är om vi ska göra just detta i Sverige eller om vi ska använda vår el till någonting annat för att utveckla Sverige. Och där uppe finns det inte arbetskraften för detta, och elen finns inte. Och det kommer att bygga så mycket vindkraft, kommer att bli stora konflikter med renbetesrättigheter och annat. Mm. Så att jag menar på att det är inte rätt ställe att göra det på, men jag är helt för fossilfritt stål. Maria? Ja, det känns som vi pratar om huruvida man överhuvudtaget ska utveckla Sverige eller inte. För mig är det en självklarhet att vi måste ju jobba för att utveckla Sverige. Och bevisligen så finns arbetskraften där uppe. Mm. Det är ju faktiskt så att vi har gruvor, vi har företag som verkar och redan finns uppe i den miljön. Och också faktiskt attraherar människor att flytta dit. Inte bara från andra delar av Sverige, utan också från andra delar av världen. Så att det här är ju något som är en väldigt, väldigt spännande omställning. Och just när det gäller klimatfrågan, så visst, jag ser också att hela världen går i samma riktning att ställa om. Men än så länge så har vi en enorm fördel. Tittar man på gruvproduktionen i Sverige så är det ju samma som för stålet. 60-90% lägre koldioxidavtryck när det har producerats här i Sverige jämfört med världsgenomsnittet är de siffror vi har för gruvproduktionen i Sverige. Och vi gör en skillnad, och vi kan
utveckla det här. Och vi kan också fortsätta att utveckla den här, de här sektorerna i Sverige. Och jag tycker också just när det gäller gruvor, det sa du förvisso Magnus, att vi ska ju faktiskt ta tillvara på de resurser som vi har här. Vi vet att vi har mineralerna här. Varför inte bygga hela värdekedjorna här också? För mig är det ganska självklart att det är en av Sveriges absoluta styrkor att vi har gruvan, vi har ståltillverkarna, vi har Volvo lastvagnar, vi har Saab, vi har andra bolag som sen tar produkten hela vägen ut till världsmarknaden. Mm. Så vi bygger ju värdekedjan hela vägen. Mm. Sen med gruvorna, om det kommer Sverige till godo, värdet av det här, det beror ju på vem som äger gruvorna. Så att i många fall kommer de kanske att ägas av någon utländsk exploatör och då blir det lite löner till de få arbetarna och sen kommer hela värdet övrigt hamnar på någon ö i Karibien och ingen skatt alls. I dagsläget är alla gruvor i Sverige svenskägda, vill jag verkligen understryka. Absolut, men det kommer att bli, nu med den stora exploateringsiven som finns så är det ju inte alls säkert att det blir på det sättet. Det här får oss in lite på en tittarfråga som nu försvann från skärmen här. Men den löd ungefär så här. Kalkylerna som ligger till grund för alla de här projekten, väl genomförda är de och hur så att säga, mycket realitet finns det i dem? Annika, kan du säga något om det? Men det här är ju kommersiella affärsplaner. Mm. Så att, jag har inte personligen den insikten hur väl de är framtagna. Men det är ju stora, seriösa och kunniga företag som har tagit fram de här kalkylerna. Och det har ju också en styrelse som har då godkänt investeringsplaner och så vidare. Så att jag tror det är... Ja, Per, varsågod. Nej, men det är ju också viktigt att komma ihåg att vi är inte i en värld som står stilla där förutsättningarna är som de har varit för 10, 20, 30, 40 år sedan. Utan nu har vi ju på EU-nivå äntligen fått fram en styrning som gör att det är väldigt dyrt att fortsätta med fossila verksamheter. Priset för det kommer ju bara stiga och stiga och stiga. Samtidigt som teknikutvecklingen också pekar i en väldigt tydlig riktning. Den förnybara elen blir billigare och billigare snarare än dyrare och dyrare. Och det här gör ju att förutsättningarna för att det ska just bära sig kommersiellt verkligen finns där. Och nu ska man ju vara medveten om att man planerar ju inte heller att sälja stål på samma pris som gängse världsmarknaden utan att ta ut lite premium för att det är fossilfritt. Och det glädjande är ju att världsmarknaden verkar vara väldigt villig att betala den premien. Och då är ju inte helt omöjligt att få ihop en sån affärsmodell. Magnus, du har ju kritiserat de här projekten, i synnerhet Hybrid tror jag. Bland annat i en stor artikel i Ekonomisk Debatt, men på andra ställen också. Vad grundar du din kritik på? Du säger att det här kan bli ett nytt stålverk 80, det vill säga ett praktfiasko. Alltså, allting står ju och faller med att det här lyckas. Och framförallt att de ska ju ha 70 terawattimmar, det är motsvarande hälften av Sveriges konsumtion idag. Motsvarar all elproduktkonsumtion i Finland, mer än dubbelt mot Danmark. Och sen så ska den elen produceras där uppe. Om de elinvesteringar, om inte det fungerar, det går inte att få ner den elen till södra Sverige om det ska göras med vindkraft. Sen är det ledningar, alltså nätkostnaden för att leverera så mycket el till de här platserna är högre än höghastighetstågen. Bara ledningarna, det är höghastighetstågsprojekt som inte ansåg att vi hade råd med. Så vi pratar om långt över 1 000 miljarder i totala investeringar. Och det kommer att påverka resten av samhället, hela Sverige. Och framförallt så kommer det att drabba de som redan driver näringsverksamhet i Norrbottens län. Eftersom el kommer bli dyrare för dem. Någonting som de har haft som en konkurrenskraft är ju stabil el till ett ganska lågt pris. Och naturligtvis lönekostnaderna spelar egentligen ingen roll för det här. För att det är bara en försvinnande liten del som är löner. Och då kommer man naturligtvis att ta arbetskraft från andra verksamheter och slå ut sånt som fungerar idag. Så det är elefanten som kommer in. Du har också varit inne på det här med att skattebetalarna kommer att behöva bidra med en massa pengar. Vad grundar du det på? Ja, alternativet, för det första är det ju så att LKAB har ju en vinst på 20 miljarder per år. Och det får man ofta när man tar upp saker ur marken och sen inte gör så mycket med utan det finns där, det är som sedlar som ligger i marken kan man säga. Och nu tror jag i deras kalkyl ingår att istället för att det här ska delas ut till skattebetalarna, till oss svenskar, så ska de leka med de här pengarna.
Och jag är inte alls säker på att hur affärsmässigt det är. Vi har en före detta statsminister som styrelseordförande. Det är väldigt PR-mässigt paketerat. Så att jag tror inte man kommer att vara varsam med de här pengarna. Om det hade varit ett börsnoterat företag som tjänade 20 miljarder per år på att plocka upp malm och sen sa att de skulle göra det här, så skulle börskursen antagligen fallit som en sten. Och vi ser när de tog kontrollen över SSAB hur enormt lågt värderat SSAB har, bara drygt 2 gånger förra årets rörelsevinst. Så att det är ju betyget på SSAB, LKAB och finska regeringen kommer in och styr det här för sina egna intressen snarare än för bolagets intressen så som det var när de hade Industrivärden som huvudägare. Jag skulle säga att jag tror inte att Kirunas kommunledning håller med Magnus om att man inte får några samhällsintäkter av gruvverksamhet. Utan det visar ju på att det faktiskt finns möjlighet att bygga samhälle. Och vi kan ju bara gå över till vårt grannland Norge. Norska befolkningen är väldigt glada över att de har haft utvinning av olja och en oljefond som ju av historiska mått. Så att just det här med att man inte skulle kunna få in samhällsintäkter genom industriverksamhet, det är ju... Ja, det låter ju lite grann som en tidigare regering som sa att industrin är ett särintresse och att basically gone. Alltså, det är ju industrin som har byggt Sveriges välstånd en gång i tiden. Och jag ser inga förutsättningar eller ingen anledning till att det inte ska kunna vara så i framtiden. Men då var det då inte staten skattebetalarna som stoppade in pengar, utan det var ju riskkapital. Ja, det håller jag verkligen inte med om. Alltså, vi har ju en stolt historia i Sverige av att just samverka. Att offentligt och privata aktörer hjälper åt att driva samhällsutvecklingen. Och är det någonstans ett tillfälle när vi verkligen behöver den samverkan, så är det ju när vi ska göra ett teknikskifte. När det gäller industrin så kommer vi behöva just samverka. Det som Magnus nämner med elledningar och elproduktion och liknande, där behöver ju samhället finnas på plats. Men det gäller ju lika mycket inom transporterna. Ska vi gå över från fossilbilar till elbilar, ja, då måste det ju vara en samverkan där bilfabrikanterna tar fram bilarna, men där vi också har ett laddnät till exempel, och att det finns el att ta ut som man kan använda. Annars så kommer ju inte helheten att fungera. Men glädjande nog så har vi ju den historien att falla tillbaka på. Vi vet att vi har kunnat förut, och självklart kommer vi kunna göra det även nu. Maria? Ja, men, och det är ju oerhört mycket privat kapital som kommer in i de här investeringarna. Jag menar, inte bara om man tittar på LKAB, men också andra typer av investeringar här i norra Sverige. Vi förordar ju inte på något sätt att det här ska vara subventionsdrivet. Vi ska inte sjösätta projekt som inte är ekonomiskt gångbara på en världsmarknad. Och det tror jag ska vara en ledstjärna verkligen för Sverige. Tittar man nu på hur EU agerar som svar på USAs Inflation Reduction Act till exempel, så är det kanske inte subventionssvaret som vi ser är lösningen egentligen framåt, utan skapa de bästa förutsättningarna för företagen att utvecklas här i Sverige och i Europa. Då tror vi också att då kommer de här konkurrenskraftiga verksamheterna att växa. Sen att vi kan ha en samverkan, och att till exempel då när det gäller forskning och innovation, att vi har en stat som går in med vissa delar, men också att det hela tiden måste matchas av en motfinansiering. Och så är det ju även i hybridfallet, att det är ju inte en investering som staten gör, utan staten skjuter till en del av stödet till att den här ska bli av. Men företagen kommer ju sätta in betydligt mycket mer pengar själva i det här. Så det är ju inte subventions... Eller 2 av 3 företag i det här fallet är också statligt ägda. Så på det sättet är det ju statliga pengar. Har staten för stort ansvar för det här? Riskerar det att bli fel av den anledningen? Nej, jag tycker inte det. Jag håller med Maria i det här fallet. Att, vi vill ju egentligen ha en fri marknad utan subventioner. Men... i vissa fall, till exempel nu när vi behöver driva på klimatomställningen, då inför vi också ny teknologi. Där ligger vi i framkant. Och ny teknologi är ofta dyrare, i och med att ingen har tillverkat sån tidigare. Ju mer efterfrågan det blir på en viss typ av teknologi och utrustning, ju billigare kommer den vara. Men i början, när vi ska bygga de här nya... verkstäderna och teknologin, då kan det behövas lite hjälp. Framförallt när det gäller teknologiutveckling, de initiala investeringarna och så vidare. Så det är lite en förutsättning för att faktiskt ska bygga den här verksamheten senare i Sverige. Vi ska skjuta in en tittarfråga här också. Det står: påminner inte det här om vattenkraftsutbyggnaden? En expansion under några år,
Men efter det gav Norrland väldigt lite av bestående inkomster då vinsterna inte hamnar i Norrland. Kanske en norrlänning som skriver detta. Vad säger du, Maria? Ja, men för det första kan man säga att just när det gäller gruvinvesteringar så är ju det en investering som ger väldigt mycket lokala arbetstillfällen. Det skapar också väldigt mycket ringar på vattnet i form av att man nyttjar lokala entreprenörer, vilket också våra företag tycker är jätteviktigt, därför att det bygger samhällena. Så att här finns en ganska stor skillnad mellan vissa typer av investeringar och andra typer av investeringar. Det ska man komma ihåg. Även stålproduktionen, sådan som har ett större arbetskraftsbehov än vad ett vattenkraftverk har. Sen är det klart att vi kan säkert fundera i Sverige på hur skapar man förutsättningar för att det här verkligen ska gynna lokalsamhällena ännu mer än vad det gör idag. Vi får redan skatteintäkterna från inkomstskatter, men det kanske finns andra sätt att också vidareutveckla det här. Hur fastighetsskatt och så vidare ser ut, liksom, hur ser våra skattemodeller ut? Så att jag tror att här finns en del man kan fundera över, inte minst när det gäller gruvinvesteringar eller andra som jobbar med naturresurser, att ska det vara så att en del av skatten kanske tillfaller lokalsamhället och att det inte går till staten som en självklarhet? Magnus? Mm. Alltså, för det första kan jag notera att Gällivare, Kiruna och så vidare, de har ju haft befolkningsminskning. De har fått betalt för att riva bostäder som de byggde på 80-talet. När man flyttar Kiruna så väljer folk kontanter för att kunna flytta därifrån istället för att få sitt hus uppbyggt i den nya stadsdelen. Och LKAB säljer malm på storleksordningen 50 miljarder per år. Och de har kanske 2-3 miljarder av detta är löner som de betalar ut. Resterande är ju inkomster som går till Stockholm, kan man säga. Och det är klart att det här är ett nytt projekt som om 20 år när vi sitter här, om vi nu gör det, så kommer det uppfattas ännu ett kolonialt projekt från Stockholm som blåste oss. Och titta, nu är fjällvärlden bara tapetserad med vindkraftverk. Samernas renbetesland är förstört. Och alla vinsterna går antingen till riskkapitalister i Stockholm eller hamnar i Karibien. Eller i statskassan. Det är verkligen inte så att Norrland är vinnare, men det är möjligt att det finns ju stora intressen. Ser du på alla utländska investeringar, ja, eller absolut. Alla investeringar på samma sätt? Det är lågt löneinnehåll, det är det jag säger. Ja, Per först. Det är en väldigt dystopisk bild som målas upp här. Jag tror inte att det är så många norrlänningar heller som delar den bilden. Det är nog inte bara Stockholmskonsulterna som säger emot det här. Det är viktigt att komma ihåg också att vattenkraften har ju varit en viktig förutsättning för industriutvecklingen i hela Sverige. Och inte minst stålindustrin och skogsnäringen i norra Sverige som ju har gett väldigt många arbetstillfällen. Men jag skulle också säga att som politiker så hamnar vi ju ofta i en situation där vi har ett moment 22, där liksom efterfrågan på en produkt inte kommer för så vi har liksom leveranser och möjlighet att leverera, men det är ingen som vill investera i att produktionen förrän efterfrågan finns. Mm. Och där måste vi hitta sätt för att bryta det, och det är det jag tycker är det fantastiska här, att här har vi verkligen hittat ett exempel på där det går att bryta. Vi har ju som sagt ett stort energi- eller elöverskott redan idag. Ungefär hälften av det som Magnus pratar om är ju ett överskott som vi idag exporterar ner till Centraleuropa. Det är ju en väldigt bra början. Sen ska vi ju också utvidga elproduktionen i Sverige. Men det är svårt att övertyga investerare om att investera om det inte finns en efterfrågan. Nu vet vi ju att efterfrågan kommer finnas. Mm. Så att här har vi ju, liksom, vi har ju faktiskt en möjlighet att få hela systemet att fungera och att få både grundförutsättningarna, både liksom resurserna som ska gå in i form av el, i form av malm, men också en efterfrågan. Jag tycker att just den här dystopiska ingången i att det finns bara ett sätt att det här kommer sluta i ett haveri, det tror jag ser väldigt lite som tyder på det. Jag har inte sagt att det blir haveri. Jag har sagt att Norrland kommer inte att tjäna på det. Det är andra intressen som kommer tjäna på det i första hand. För det är så lite löneinkomster som blir för lokalsamhälle byggs med löneinkomster som är kommunalskatter och som spenderas på tjänster lokalt. Och där tycker jag det finns en poäng. Där har vi föreslagit också att reglera återbäring till Norrland. Som jag sa, etablerar du en gruva så vet du också att det skapar väldigt mycket lokala arbetstillfällen. Så det här är, titta på Pajala till exempel, där har vi ju en situation där
där gruvan har otroligt starkt lokalt stöd. Och vi ser också hur nästan en femtedel av den arbetsföra befolkningen jobbar i gruvan. Och lägger du in då också de entreprenörer som jobbar åt gruvverksamheten, så är det ännu fler. Och här har vi alltså vänt en kommun som verkligen var en avfolkningsbygd, hög arbetslöshet och så där ganska utan framtidstro, till att vara en som har en väldigt stark framtidstro. Och där man också nu behöver en arbetskraftsinvandring. Inte bara från andra delar av Sverige, utan också andra delar av världen för vissa specialkompetenser. Och det här är något som verkligen, verkligen utvecklar ett lokalsamhälle också. Och det är klart att vi måste se till att det här gynnar lokalsamhällena. Mm. Så att jag tror att här finns jättemycket spännande utveckling som kommer att kunna ske i den norrländska regionen. Vi har mycket vi ska hinna med här idag. Det har kommit en till fråga från tittarna. Men vi ska också hinna med en fråga till tittarna. Och den här gången låter det så här. Ska staten pumpa in pengar i detta? Ja, självklart. Det är en investering som lönar sig. Nej. Det får de som vill riskera pengar göra. Och sen alternativ C är man kan väl dela på bördan. Ska vi se hur det svaras här. Panelen har väl delvis svarat på den här frågan. Men det är intressant att se vad tittarna. Staplarna rör sig här. Det började med 100-0 och nu är det ungefär 50. Det finns bara två svar där. Det finns inte tre. Magnus får lite fler röster. Det finns ju inte tre. Eller hur? Andra. C saknas. C saknas. Ja. Ni har väl som sagt redan svarat på det här. Men jag tyckte det var lite intressant att veta. Ja. Faktiskt, nu står de exakt på 50-50. Så det var intressant. Om vi tar tittarfrågan då också, vi pratar om elbristen, man agerar som om landet har billig el och överskott, men det är historia. Med elbrist krävs prioritering av användning, och vad ska prioriteras? Och det är väl lite det som är Magnus käpphäst där. Vad är det som ska, är det här rätt prioritering? Om du får börja då, Magnus. Sverige har ju Europas instabilaste elsystem. Det har liksom det som har varit närmast att kapsaisa, så Sydsverige är väldigt instabilt. Det går heller inte att föra, som Per säger, el från norra Sverige hela vägen söderut, därför att då måste man ha tillräckligt mycket stabil i syd, så att det går helt enkelt inte. Plus att vi ser Pågensbagerier kan inte, som har uppåt 1000 anställda, kan inte expandera. Många andra etableringar i södra Sverige har inte kunnat göra. Man är till och med inte ens kunnat bygga nya bostadsområden i Skåne, därför man har inte fått en ellina. Och framförallt det här skrotbaserade stålverket som LSAB vill ha, Oxelösund, kan heller inte drivas, därför att man kan inte få en ellina dit. Så att det är någonting som skulle kunnat varit fossilfritt redan idag, men det finns inte el till det. Så att det finns betydligt viktigare saker som behöver göras. Men har vi gjort det och sen så har vi massor med el kvar, ja, då kommer det kanske i ett annat läge. Men det där behöver vi prioritera först. Men Per, om alla de här projekten ska bli allvar, då kommer efterfrågan på elkraft kommer öka med kanske 50% i Sverige. Hur ska vi kunna tillgodose det här behovet? Det går ju inte med dagens elsystem. Där vill jag ju i och för sig säga emot Magnus. När internationella bedömare tittar på det svenska elsystemet, så kommer vi ut som etta globalt i både när det gäller säkerhet, när det gäller hållbarhet och när det gäller även priserna, så har vi ju faktiskt legat på Europas lägsta nivå. Framförallt tidigare, men även nu när det har varit högre priser, så har ju fortfarande Sverige stuckit ut. Men jag skulle säga att 50% ökning av elproduktionen är i underkant. Jag tror att vi kommer behöva göra mycket mer än det. Men det glädjande är ju att vi har ju också alla förutsättningar. Om det bara var liksom planer som fanns på våra myndigheter eller i regeringskansliet som sa att vi har en potential, då skulle jag vara orolig. Men nu har vi investerare som står på kö och säger vi vill investera vårt privata kapital i att producera el från förnybara energikällor i Sverige. Det är väl en väldigt bra situation. Och då ska vi väl göra vårt bästa för att försöka se till så att de investeringarna blir av också. Och skulle de här investeringarna bli av, ja, men då är det faktiskt inte en omöjlighet. Eller ens, liksom, det skulle verkligen vara görbart att få en fördubbling av elproduktionen i Sverige. Havsbaserad vindkraft. Havsbaserad vindkraft, som ju inte bara är i Norrland som Magnus säger, utan det finns ju väldigt goda förutsättningar även runt de södra kusterna att producera för just de behoven där det också finns stor efterfrågan. Å andra sidan har det pratats om det i många år nu, men det byggs aldrig.
Nej, det har, de här ansökningarna har ju kommit in nu, mycket av dem under 2021. Och då är det klart att då vill ju vi att man ska komma till beslut så fort som möjligt. Men det är ju inte så att de har legat i årtionden och väntat, utan de är här och nu. Men då behöver vi också skapa förutsättningar för att de verkligen blir av, att det blir spade i backen och att man börjar bygga. Men förutsättningarna för det är ju också mycket bättre när vi också ser att efterfrågan ju kommer att finnas och kommer att växa. Då kan man ju känna sig säker som investerare på att man kommer att få avsättning för sitt kapital. Vi pratar om vindkraft här. Kommer det räcka med vindkraft eller kommer vi att behöva kärnkraft också? Vad säger du, Annika? Men jag tror att vi kommer att behöva alla energislag som fossilfria, självklart. Men om vi tittar på när den här elen behövs. Vi nämnde ju att det kommer ju behövas mycket mer el. Det tror jag vi alla är helt överens om. Men vi måste också titta på när vi kommer behöva det här. Så vi kommer ju inte behöva en fördubbling imorgon. Men vi ser att vi kommer behöva ganska mycket el fram till 2030. Och då är vindkraften den som kommer att gå snabbast. Men efter det, vi måste redan nu börja titta på mer planerbar el. Och då tror vi att kärnkraft kan ha en betydelse också. Så att vi tror att det behövs alla fossilfria energityper i framtiden. Per, industrin säger att det kommer behövas kärnkraft i framtiden. Vad säger du? Det är ju en bedömning som vi också delar. Det var ju en del av den energiöverenskommelse som Miljöpartiet var en del av. Att de reaktorer som finns idag och som kan drivas säkert och kommersiellt, låt dem drivas vidare. Skulle man hitta ett affärscase i att bygga ny kärnkraft i Sverige utan statliga subventioner, då får man göra det också. Vattenfall tittar ju redan på det. Så att vi tycker ju att marknadsvillkoren ska gälla. Det vill säga att den kraft som är billigast att investera i och som också ger mest el för pengarna, det är den som ska byggas. Hittills har det varit förnybart. Vår övertygelse är att det kommer gälla även i framtiden. Men det jag är orolig över är ju att det nu pratas om att man ska investera många hundratals miljarder av just statliga pengar, det vill säga skattepengar, för att få fram ett energislag. Då borde man ju istället titta på hur kan vi få ett energisystem som levererar stabilt och säkert till lägsta möjliga kostnader i framtiden. Där finns det ju många studier från Energimyndigheten och Chalmers som säger att det är inte alls säkert att kärnkraften kommer vara en del i det om man ska pressa priserna. Då var det Maria och sen Magnus. Varsågod Maria. Nej, men jag instämmer med det som Annika säger verkligen, att jag tror att alla fossilfria kraftslag kommer att behövas. Att vi måste skapa förutsättningar för att alla de här kraftslagen ska kunna utvecklas i Sverige. Och det som är mycket av problemet idag, och även det som du nämner Magnus, det handlar ju snarare om tillståndsprocesser. Att det tar för lång tid att få tillstånd att bygga ny kraftproduktion, nya elledningar, och att vi har för många som så att säga inte kanske heller ser att vi måste klara av den här utbyggnaden. Det går inte att säga nej från lokalt håll till alla utbyggnader av ny kraftproduktion, för att vi måste också se till att den faktiskt kommer fram. Vi behöver det här för Sveriges utveckling. Så frågan är hur hittar vi liksom rätt balans här? Att både bevara våra demokratiska processer när det gäller tillståndsfrågor, men också snabba på de här processerna så att det inte tar tiotals år att få till stånd en elledning. För det är ju den situationen som vi sitter i idag faktiskt. Och detsamma gäller ju många av de här kraftprojekten också, att där är det tillståndsprocesserna som stoppar upp. Det är inte brist på kapital, det är inte brist på privata investerare, utan det är själva tillståndsprocessen som är problemet. Vad tror du, Magnus? Är det rimligt att bygga ut energiproduktionen med kanske 50% på kort tid, några år? Alltså, det kommer att bli svårt. Vi hade ju på 90-talet världens mest stabila, världens bästa elsystem som var också helt fossilfritt, som vi sedan gjorde oss av med successivt. Och problem med vindkraft är ju det att vindkraftbolagen idag, de blöder, de förlorar enorma pengar. För när det blåser, då är elpriset lågt när de har el att sälja. Så att det är en väldig förlustbransch. Och det går inte att ha hur mycket vind som helst i systemet. När det når en bit över 20% så börjar man få svårigheter med stabiliteten. Och då löser man det som i Tyskland, som i Kalifornien, med kolkraft och gaskraft. Och det ser vi ju i Tyskland, att nu öppnar man kolkraftverk efter kolkraftverk. Sverige har dragit igång sina värmekraftverk igen.
sitt oljekraftverk, 9 terawattimmar förra året, för att just stabilisera i Sydsverige när vi satt la ner kärnkraften. Så att, nej, det stämmer faktiskt inte. Jo, det gör det. Eon har producerat kondenskraft för att leverera till den tyska marknaden, för att efterfrågan har varit stor där. För att det helt enkelt har funnit kommersiella villkor, priserna har varit så höga. Så det gör ingenting med stabiliteten i systemet att göra. Men däremot så är det ju klart att den förnybara elen, den förändrar över tid. Och det är ju någonting som man också klarar av att ta hänsyn till. Vi har ju den fantastiskt goda förutsättningen att vi har vattenkraften som en bas i vårt system, och den gör ju att man kan balansera. Så när vinden blåser, då lagrar man vatten i magasinen, och det gör ju att även när vinden inte blåser så får vi ju fördel av det, för då kan vi använda oss av det lagrade vattnet, så att säga. Men jag delar väl Magnus bedömning att det kommer inte räcka i framtiden med bara vattenkraften, utan vi kommer behöva annan lagring. Men där säger ju till exempel LKAB just att deras vätgasprojekt är ju a marriage made in heaven med vindkraften. Där har man ju en stor lagringsmöjlighet som man kan använda både för produktion men också för att få ut el när det finns efterfrågan på den. Men tekniken går ju framåt. Jag tror inte man kan titta på det här och tro att det bara är samma tekniklösningar och samma produktionsteknik som kommer att leverera i framtiden. Nu kommer ju även lagringstekniken att ta stora steg framåt. Mm. Ja, det kommer in mycket tittarfrågor och vi har många frågor kvar här också. Vi ska försöka svara på dem, om inte här så på Focus Site senare under eftermiddagen. Men om vi tittar, det blir svårare och svårare att få tillstånd att bygga vindkraft i norra Sverige. Försvaret har fått luft under vingarna och kommunerna säger gärna nej. Det kommer att byggas mer vindkraft, men lokal kärnkraft kommer att behövas om stålprojekten ska lyckas. Ja, det var ett påstående. Är det någon som har en kommentar? Ja, Maria. Nej, men jag tror att de här storskaliga kraftproduktionskällorna som kärnkraft kommer att ha en betydelse just av det här skälet. Att vindkraft kräver mer yta och vi måste också tänka yteffektivt när det gäller det här. Och jag menar, jag tror också att för södra Sveriges del så är ju kärnkraft kommer att vara en viktig del av ekvationen framåt. Och det är klart att det är olyckligt om man tittar i backspegeln. Det faktum att vi inte har kvar så mycket kärnkraft i Sydsverige. Vi kanske skulle agerat annorlunda om vi hade vetat vad vi vet idag om hur kraftsystemet ser ut och behoven ser ut framåt, jämfört med när vissa beslut tog tidigare i historien om att stänga kärnkraft i förtid. Så att jag tror att det här måste vi verkligen hitta en lösning på, för det här kommer att fortsätta vara en utmaning. Och därför är ju den havsbaserade vindkraften också så viktig för Sverige, att den kommer till stånd. För den har ju inte riktigt samma problematik som den landbaserade. Hörrni, vår tid går mot sitt slut, men jag tänkte vi skulle skjuta in en fråga till tittarna också. Den lyder så här: arbetskraft är en annan trång sektor. Skulle du vara beredd att flytta till Norrland om du var arbetslös och erbjöds jobb vid ett av de nya projekten? Ja, självklart. Nej, aldrig i livet. Jag kanske ska tillägga det då för att locka er att lönen vad säger ni då? Vad säger panelen? Är du beredd att flytta till Norrland? Jag har gjort det. Du har gjort det redan? Ja, jag är ett levande exempel faktiskt. Här? Ja, jag älskar Norrland. Ja, du älskar Norrland. Kan också tänka att flytta dit om du blir arbetslös. Vad säger man igen? Absolut, jag jobbar ju för gruvorna så mycket, till stor del finns i Norrland. Magnus, Norrland, är det lockande? Nej, det skulle jag inte göra. Vi kan ju se, Skellefteå är en av Norrlands största städer. De har oerhört svårt att få människor att flytta upp till något valsfabrik. Det är ett litet fåtal av dem som har besökt. Så att de har ju problem. Där är det som förskollärare som omskolar sig till batteriarbetare. Och vem ska då ta hand om deras barn? Så att det är mycket mer komplicerat än man tror. Och det är väl så att tittarna, men det var en liten majoritet som ändå kan tänka sig att flytta till Norrland. Men hur ska vi lösa den här med alltså det finns ju arbetsgivare i hela landet som skriker efter arbetskraft men som inte får tag på något. Var ska den komma ifrån, Annika? Det här är ju ett problem som rör inte bara våra industrier, utan det här kommer att vara en bristvara i framtiden rent generellt. Och här tror jag väldigt mycket på samverkan mellan industrin och även de regioner och kommuner där industrin bedrivs. Men jag tror också att vi, om vi tittar på oss som branschorganisationer, har en ganska stor roll i det här också. Att påvisa vilka jobb som finns inom industrierna. Att det är högteknologiska jobb, att det finns många utmanande uppgifter, utveckling för de personer som vill. Och att ta
Citykopark, om man nu jobbar i Stockholm och flyttar till en norrlandsort, det kommer också mycket fördelar med det. Jag har ju själv gjort det här tidigare. Och det erbjuder helt andra kvaliteter, framförallt kanske som barnfamiljer. Per, hur kan politiken hjälpa till? Ja, genom att bidra med att bygga samhälle, inte bara industrier. Vi måste ju såklart se till så att det också finns bostäder, att det finns infrastruktur för alla de som jag hoppas och som nu ser verkligen förutsättningar för att de kommer att komma och ta de här jobben. Men sen tror jag också att vi måste se att det också finns, alltså, till exempel genom att möjliggöra för arbetskraftsinvandring så att man kan få tillgång till de här spetskompetenserna som behövs för att kunna till exempel bygga de nya batterierna och batteriproduktionsenheterna. Möjliggör vi för människor att komma från andra länder hit, ja, men då är inte det så att det tar jobb från svenska arbetare, utan tvärtom så skapar det förutsättningar för ännu fler jobb att växa fram. Så att, här är jag ju lite orolig över att regeringen nu vill stänga kranen för arbetskraftsinvandring. Det tror jag vore ett misstag. Magnus, du är ekonom. Höga löner. Skulle inte det hjälpa för att locka folk till de här nya industrierna? Ja, men då behövs det ännu högre löner då för förskollärarna, för läkarna, för apotekarna, för alla andra som behövs runt omkring. Det är ett sånt jobb där som ger en hög lön, ja, men sen behöver du för ett fungerande samhälle kanske 4 jobb till. Och de ska betalas med de här förstas kommunalskatt i praktiken. Så att du måste få igång den positiva cirkeln för att skapa levande samhällen. Och det har ju visat sig att det är mycket svårare än vad man tror, att gruvsamhällen på avlägsna platser, speciellt om de ligger väldigt långt norrut, så är det svårt att få till de här livaktiga samhällena. Medan Luleå däremot, som numera är baserat på sitt universitet, har ett differentierat näringsliv. Där finns de här möjligheterna. Det ser vi många som hade chansen att få kontanter när de sålde sin villa, när man flyttade staden. De tog pengarna och flyttade till Luleå. Och Luleå är attraktivt, men Kiruna och Gällivare kommer det vara mycket, mycket svårare. Hörrni, vi måste runda av, men vi har en slutfråga till var och en av er. Vi har en slutfråga. Vad är det viktigaste som den här regeringen bör göra under denna mandatperiod? Om vi lite snabbt då tar allihopa. Vad säger du, Annika? Ja, då har vi elsystemet att göra. Alltså säkerställa fossilfritt och stabilt och effektivt elnät. Men också effektiva tillståndsprocesser för att få det här att ske snabbt. Jag skulle säga att se möjligheterna i det här, inte bara svårigheterna som Magnus ju lyfter, men det här är ju fantastiska möjligheter också i många länder som skulle göra nästan vad som helst för att få de investeringsplanerna och få möjligheter för dem i sina länder. Låt oss inte sumpa den här möjligheten, och gör det inte framförallt för att det var den förra regeringen som satte igång det, utan ta nu stafettpinnen vidare. Och hur ska man göra det? Så vad är de viktigaste politiska besluten som behöver fattas nu? Ja, i närtid så är det ju att säga ja till alla de havsbaserade vindkraftsparker som skulle kunna producera mer än den 50% ökningen av elproduktionen som behövs. Maria? Den absolut viktigaste frågan, det är att säkra att vi har bättre tillståndsprocesser. Att det här går fortare att genomföra. Vi måste få fram de här besluten, och där har Sverige en läxa att göra. Elsystemet, elfrågorna tror jag man redan är på. Men tillståndsprocesserna är något som jag ännu inte har sett action av den nya regeringen. Och så Magnus. Stabilt elsystem, helt klart. Men det handlar ju väldigt mycket om kärnkraft, så att vi får tillbaka den stabilitet vi hade tidigare. Och sen så hålla isär gruvdrift. Ja, det är en sak. Att sen nästa steg är någonting helt annat. Om det hade varit så attraktivt, då hade de stora ståltillverkarna i världen bett att få lägga en verksamhet där. Hybrid nu ska försöka lära sig hur man gör. Men det är ingen som har bett om att få göra det. Det tyder på att, att det inte är så otroligt bra idé. Men att ta upp malmen är alltid en bra idé. Många goda råd för regeringen att ta till sig. Ja, och med det vill vi säga stort tack för att ni kom. Stort tack till panelen. Stort tack till alla tittarna för att ni var här. Vi ses igen om ungefär en månad.